Kan du berätta vem du är och var vi är? Malin Sundin Grindahl och vi är på Koppången, 3 mil norr om Orsa. Vinterparadiset. Ja, nu är det snart dags. Nu är de taggade, de små liven. Så nu ska jag sela på de sista och sen sätta in dem i spannet. Så då är de taggade som tusan, så då kommer de hoppa och skutta och låta lite. Men så fort de har fått det de vill så är det... Och jag har ju Sibir Huskies. Och i och med att det är ju en ras som är avlad för att springa och älskar att jobba. Och framförallt tillsammans i flock. Så att för mig är det lite enklare. De vet redan när man sätter på selen för första gången eller med valpa vad de ska göra. Det är full fart framåt. Alltså det är ju... Ja, när man har fått ut alla hundar och satt in dem i spannet och man lyfter på ankaret och bara kör iväg. Det är liksom bara... Jag och pappa är en av dem som har haft hundar sedan 70-talet och hade gröna hundar från början. Och det var ju också som en del av intresset för naturen och fjällen att ja, vi har liksom vuxit upp med det här. Mm. Och jag har väl aldrig slutat helt enkelt. Och sen nu får ju mina grabbar följa med. Så August han var väl inte mer än 2, 3, 4 veckor kanske när han var med första gången. 4 veckor när han var med på sin första tävling utomlands. Ja, knappt 5 veckor. Jag har väl tävlat i allt möjligt, höll jag på att säga. Både sprint, medel och långdistans. Men det är väl medel och långdistans jag trivs bäst med. Tror att det är 3 eller 4 VM-guld, 2 silver. Jag vet att jag aldrig har kommit 3a. Det kommer jag ihåg, för jag har aldrig kommit 3a. Då sa jag kommit 4. Det har varit draghundar här ända sedan 70-talet. Och så att det kommer ju folk från hela Sverige hit och med sina hundar och kör. Men det började med att det var några draghundsintresserade som varje gång de åkte till fjällen när de passerade Koppången så märkte de ju att här är det ju alltid snö. Varför måste vi åka liksom ännu längre? Det är till och med så att till och med Amundsen, polarfarare, har ju till och med varit på Koppången och tränat hundar innan sydpolsexpeditionerna. Bara stå och titta och hundarna arbetar och hur de funkar tillsammans så att alla de här timmarna man har lagt hela hösten på det här pissväder och mörker och regn och... Det är liksom det man får igen nu, sådana här otroligt vackra dagar. Det är ju klart att det blir ju den här, det här är ju den sminkade versionen om man säger så. Man visar ju inte den där versionen när man... Man står där i slutet på oktober och det hellregnar och man har liksom lera från topp till tå och hundarna är helt... Ja, det bör man ju inte visa. Men det är klart att alla de hösttimmarna, det är också de som borgar att jag kan komma ut och köra flera timmar nu.